För vad är egentligen svenskare än en fin barrskog? Det finns ju bara i Sverige. Det finns i alla länder på norra halvklotet. Va? Alltså Europa och Nordamerika och Asien. Ja, det är ingenting som jag känner till. Det får stå för dig. Jag menar, hade den här tallen kunnat tåla, då hade han ju tålat svenska. Han hade ju inte tålat franska eller somaliska eller swahili eller något sånt där. Ja, det är min kompis där. Det ni ser här, det är svensk barrskog. Det är ingen blandskog. Och det förstår ni väl själva, att man kan ju inte blanda skog. Man blandar barr med löv. Ja, ni ser ju själva, det går ju inte. Men barr och barr, ja, det går ju.